Tjena, har du någon var? Säljer du då? Kan du upp och sätta lillskärten på så. Fick in ett jävligt bra grej alltså. Kommer fylla hela helgen om förstår jag. Okej, vad snackar du? Är det 90-tal eller? Ja, 90-tal, men det kommer kosta det. Ja, så ja. Att, men det är liksom Super Mario 64. Okej. Bra för hela helgen, familjevänligt. Men då gäller det att du hostar upp stånarna. 3000 spänn. 3000. Den levereras garanterat roligt i en vecka liksom. Tar du kort? Du tar kort va? Förstås. Nej, jag tar inte kort. Vad fan tror du? Stick härifrån. Jävla idiot, jävla rookie. Alltså, du har ingen ocarina? Nej. Nej, ingen ocarina. Kom in nästa shipment från Mexikanen. Jag är en fantast. I och med att det faktiskt behövs utbildning i hur tv-spel kan påverka en. Jag är ju beroende av att jobba och göra videos på YouTube. Och hela tiden göra videos på YouTube faktiskt. Och tjäna pengar på det. Så att, Jag tror att tv-spel påverkar en mer än vad man tror. Men kan man verkligen vara beroende av att spela eller jobba? Jag vet inte. Ni vet, om man har spelat alldeles för mycket så går man och lägger sig och drömmer om spelet hela natten. Alltså, vadå? Det går väl inte att spela för mycket tv-spel, eller? Jag bara flyger fram i sängen. Whee! Jag menar, tv-spel är som typ så massage för en små hjärnkällor liksom. Men kolla på mig nu, mormor. Nu är jag rik igen. Ta alla pengar från alla små ungar. De små grå måste också få sitt. Och lite pitt. Penis. Oh, menar jag då? Pitt. Ah, sorry. Vi fortsätter. Lite ont har ju sagt det mig. Nej, alltså jag är en spelfantast, uppenbarligen. Jag har spelat spel sedan 86. Det är ju NES, Nintendo Entertainment System. Alltså det är Super Mario, det är Castlevania, Ice Climber. Nej men alltså seriöst, att spela kan ju fan omöjligt vara farligt. Alltså det finns så jävla mycket myter om det där. Alltså, typ mamma sa, Victor, dina ögon kommer bli fyrkantiga för du fortsätter spela. Det blir så still, det är Shadowgate. Det är Zelda 1, Zelda 2. Alltså jag går ju på rehab. Min läkare sa att jag skulle gå någon sån här linje, typ någon detox. Man skulle gå ner i vikt också, för tydligen är jag överviktig för att jag spelar för mycket tv-spel. Sektion Z! Mamma! Är mina ögon fyrkantiga nu? Ha? Är de det? In your face! Det som saken är att jag spelar 5 timmar tv-spel om dagen. Och jag har fått någon typ av abstinens i dem. Titta! Runda! 360 liksom. Det säljer till Super Nintendo, SNES, SNES. Jag skakar hela tiden. Men jag vet inte vad de pratar om. För jag har aldrig märkt av det. Du, kom här med dina lögner för att försöka få mig att sluta spela. Men jag vill inte sluta spela. Super Punch Out. Vi har Yoshi's Island. Jag förstår inte. Alltså, det här med spelberoende är bara konstigt. Jag tycker väldigt mycket om att spela tv-spel. Det är det. När folk kommer och säger och ljuger om saker att mina ögon ska muteras till någonting som de inte är, så blir jag arg. Så helt klart, jag är en spelfantast. Man kan inte spela för mycket. Tack. Jag fick ut det.